Välkomna, säger jag, till Roy Andersson som är arkivarie och kulturarvsstrateg i Åtvidabergs kommun. Och till Ingela Hammarsten Welander som är lärare i samma kommun på en skola som jag har lärt mig heter Alléskolan. Du är lärare för 4-6, klass 4-6. Ja. Men du är också någonting som heter NTA-samordnare. Det måste du förklara lite innan vi kör igång ordentligt. NTA står ju för naturvetenskap och teknik för alla som finns rikstäckande i hela Sverige. Och då får man gå utbildningar och så får man en liten låda. Och det är det jag samordnar för hela Åtvidabergs kommun. Så du stöder andra lärare i det arbetet? Ja. Toppen. Vad kul. Vad roligt att ha er här. Jag tänker lämna ordet till dig, Roy, för jag tror det var du som skulle inleda. Ja, jag heter alltså Roy Andersson och jobbar som kulturarvsstrateg, arkivarie i Åtvidaberg. Och vi kommer att berätta om Ingela och jag kommer att berätta om ett projekt som heter, vi kallar för Gruvan, som då är ett projekt för mellanstadiet. Och, egentligen skulle det varit skolbibliotekarie Karin som skulle ha varit med och pratat om det här, men hon har blivit sjuk och Ingela har gjort en heroisk insats här genom att hoppa in på kort varsel här och för att stödja mig i det här. Jag hoppas att det ska gå bra det här. Först då en liten bakgrund kring Åtvidabergsbygdens kulturarv och historia. Den handlar och domineras egentligen av två verksamheter skulle man kunna säga. Dels är det bergsbruk. Här har man sedan medeltid utvunnit och koppar ur gruvorna här i Åtvidabergstrakten, Åtvidabergsbygden. Och på under 1900-talet så har ju Åtvidaberg dominerats av det här kontorsmaskinsföretaget Facit AB som tillverkar de här mekaniska räknemaskinerna under namnet Facit. Och det här är ju något sorts konstituerat Åtvidaberg på många olika sätt. Så. Hur har vi jobbat då med kulturarvet och skolorna i Åtvidaberg? Ja, jag har jobbat för dels för Åtvidabergs kommun, men dels också för en museiförening som heter Brukskultur Åtvidaberg, som i sin tur har jobbat på kommunens uppdrag, skulle man kunna säga, under väldigt många år. Nu är jag tillbaka i den kommunala famnen igen, sådär, men gör ungefär samma sak. Vi har haft väldigt många olika projekt ihop med skolan på olika sätt. En del mera långvariga, andra mera korta. Så allt ifrån lågstadieelever till gymnasieelever. Så. Men det har på något sätt alltid varit på enskilda lärare eller enskilda lärarlags initiativ på så sätt att ha lärarna försvunnit från skolan och man slutat eller gått i pension eller så har det kunnat inneburit att själva verksamheten eller projektet också har dött så att säga. Så. Det blev liksom ingen riktig kontinuitet i samarbetet med skolan. Så därför gjorde vi en kraftansträngning 2017. Grejen är att vi kontaktade då skolbiblioteket på Alléskolan. Alléskolan är ju då en 4-9 skola. Och de har gjort sig kända lite grann för att tänka lite utanför boxen. Så, där. Så vi tänkte att vi närmar oss dem för att se om vi kan få ett bättre samarbete. Och det gjorde ju ni. Mm. Och jag hamnade ju i en av de där grupperna. Och jag förstod ju inte, eftersom jag inte är från bygden, varför alla pratade om koppar. Men det var ju så snälla förklarare för mig. Att det var ju en historia härifrån, att det var koppar. Precis. Och det där själva citatet då, varför talar ni så mycket om koppar? Mm. Det säger ju lite grann om att, precis det du sa, att alla lärare är inte härifrån. Och man känner inte till riktigt historien kring Åtvidaberg. Och då blir det också svårt kanske att genomföra den här typen av projekt. Man behöver då hjälp från
sådana som, ja, som oss som kom in. Så att säga. Men vi i alla fall, vi kontaktade biblioteket och vi fick möjligheten, jag tror det var på någon studiedag, att presentera det som vi tyckte var möjliga samarbeten för personalen, både högstadielärare och mellanstadielärare. Så. Och det bildades samtalsgrupper för att diskutera det här. Tvärgrupper i både SO-ämnen och NO-ämnen. Då. Och sådana här skolbibliotekarierna som var väldigt viktiga, det var, de var på något sätt spindeln i nätet här i det här samarbetet. Ja, och Karin då, vår skolbibliotekarie, hon hittade den här boken av Sara Lövenstam som handlar om Ellen som är 11 år. Som hittar en dagbok som är svårläst för barnen eftersom det är gammal handstil i. Men det är skriven av en pojke som heter Anton som kommer från en gruvarbetarfamilj. Och det, man får ju följa det här hela tiden. Så. Och kopplingen som man, Karin kände då var ju att eftersom vi har en sån gruvhistoria hos oss så är den här utmärkt utgå ifrån som start så att säga. Precis, så hon ställde ju frågan till oss, är det här någonting vi kan liksom bygga vidare på? Och boken i sig är ju lite häftig kan jag tycka. För den här Ellen som är 11 år, hon blir ju som en historieforskare på mininivå på något sätt. Och när hon så här grottar ner sig i det här fallet så är det ju Utö gruvor som ligger i Stockholms södra skärgård. Så här. Men vi fick frågan om vi kunde liksom, om det här var en bra ingång. Och då var det så lyckligt här nu så att det finns inte en dagbok som då är grunden i den här boken gruvan. Men här finns en biografi utav en man som heter Karl-Olof Broström. Han växte upp i mitten på 1800-talet vid Mormorsgruvan, en av gruvorna som drevs här i mitten på 1800-talet. Han växer upp här i mitten på 1800-talet. Han gör en klassresa kan man väl säga. Och blir så småningom just lärare. Och på sin ålders höst så skriver han väldigt mycket om sin barndom och sin barndomsuppväxt utanför Åtvidaberg i det här gruvfältet. Han beskriver väldigt tydligt hur han får arbeta i tidig ålder och hur skolgången är och vad han gör vid sidan om av arbete och skola. Och den där tog vi fasta på. Vi kunde inte ha den här biografin rakt av så där, utan vi fick faktiskt bearbeta den lite. Så vi gjorde den uppdelningen. Vi förenklade det hela på något sätt. Vi skrev rent den. Och vi delade upp den i arbete, skolgång och sen fritid, vad man ska kalla det för. Sådär. Så det blev på något sätt grunden i det hela. Och då bildades då också en arbetsgrupp i skolan. Och lärare i SO, svenska, bild och teknik. Och det var Marcus och så var det du, Ingela, så du har ju varit med från början där. Så. Och det var även då representanter för föreningen Museiföreningen Brukskultur. Det var framförallt var det en kille som heter Claes som jobbar på Linköpings universitet med tekniklärarutbildningen. Och jag då som kulturarvsstrateg och så här. Och som då inte minst viktiga var ju då skolbibliotekarierna Malla, Karin och Kristina. För det här projektet drivs ju inte bara på Allé-skolan utan alla mellanstadieskolorna i Åtvidaberg. Sådär. Det var rollfördelningen där, Ingela, kommer du ihåg? Det var ju vi som satt och spånade idéer, men alla var ju med från början, så att säga. För ni kom på studiebesök och studiedagar och det styrdes ganska mycket även från rektors håll. Precis. Att vi kom med så många som möjligt på tåget. Ja. Vi åkte ut till Mormorsgruvan till exempel, all personal.
tittade där ute. Ja, det blev ju det som vi tyckte var värdefullt var ju också att rektor kom med på tåget i det här. Och det blev ju på något sätt, alltså starten blev ju en lärarfortbildning, just som du sa, med studiebesök och guidningar och lite sådana saker. Så att det var ju först så att säga att utbilda lärarna i det här, eller man ska uttrycka det lite grann så. Ja, det behövdes ju. Vad är då det här gruvanprojektet då? Ja, man kan säga att det är ett ämnesövergripande projekt som då tar avstamp i skönlitteratur, i lokal historia och i informationskunskap. Det sträcker sig då över ämnena svenska, historia och teknik, vilka som är kärnan. Sen har den ju utvecklats i olika riktningar. Bild, engelska. Vi pratade kemi här förut kanske och sådär, så att den är väldigt ämnesövergripande. Och från början så var det då alla kommunens elever i årskurs 5. Nu är det så att vi har ändrat det där, så nu är det höstterminen årskurs 6 som vi kör det här, eller åtminstone gjorde det förra året. Så det passade bättre in i skolans planering. Och det startar och alltså med en slags startlektion, och sen läser klassen högläsning på den här boken Gruvan. Den här skönlitterära boken Gruvan. Och det hela mynnar ut då i en särskild gruvanvecka. Där alla lektioner, eller åtminstone de flesta, det Ingela tror jag, handlar ju på något sätt om gruvan och gruvor, och det hela är schemabrytande. Och det är också den veckan där jag har kommit på besök och pratat historia för eleverna. Ja, vi hade ju en frågestund, fråga Roy. Alla frågor vi kunde ställa på fick ju du komma och ta. Ja, precis. Ja. Det var väldigt uppskattat. Mm. Men den första man gör då är ju att introducera boken och sätta den i ett sammanhang. Alltså, vad handlar den om? Varför ville hon skriva den här boken? Och det visar sig att när hon släktforskar så har hon hittat sån historia själv i sin sambosläkt, just ute på Utö. Så där kom boken till. Och det är ju det här man jämför med Åtvidaberg som man introducerar och får eleverna att titta på. Men hur hade det varit om du hade levt då? Hur har du det idag att jämföra? Väldigt många sådana frågor kom ju upp. Man får in även det här med kvinnor och män och alltihopa i. Då börjar man med högläst. Sen närläste man ju Antons dagbok. Verkligen gått ner för att se hur det var att vara barn i ett gruvsamhälle. Ja. Det finns ju utdrag i boken Gruvan, finns det utdrag ur den här 1800-talskillen Antons dagbok. Och de har ju också, har ni på skolan bearbetat, så att man skrivit ner dem så man kan läsa dem på ett enklare sätt kanske, och sen så ställt lite frågor och funderingar och diskussions kring det här. Ja, framförallt, hur är det för dig om du skulle börja jobba nu efter årskurs 6? Va? Nej, men det ska inte jag göra. Mycket sådana diskussioner blev ju med eleverna, så att säga. Så mycket tankeställare för dem. Och det är nu, också nu då som eleverna läser då den här Kalles biografi. Och man, precis som du sa, Ringla, de funderar på hur deras liv kunde ha sett ut om de hade växt upp i ett gruvsamhälle utanför Åtvidaberg. Så sen introducerar vi en hel del källor i det här, i det här läget då på projektet eller så. Och vilken trovärdighet de här källorna har, och man utgår vilka källor den här Ellen användes av i boken. Och det här blir ett samarbete då med skolbiblioteket, och vi har gjort i år, vi har gjort en slags en låda med olika typer av källmaterial som då eleverna får undersöka sådär.
Vi plockar också dit autentiska källor eller så ifrån de arkiv som vi förfogar över. Kan man se på bilderna exempelvis, så tittar de i en del räkenskapsböcker. Så. Och de där räkenskapsböckerna, de är ju knutna till den här killen, Kalle eller Kalle-Olof Broström, hans familj och då mormors gruvan där de bodde och arbetade. Ja, sådär. Ett sånt bra exempel tyckte jag var just de här två självbiografiska skrifterna som barnen får ta del av. Dels då den här Antons dagbok som han har skrivit, som finns med i boken Gruvan. Men även då den här biografin som Kalle skriver. Man pratar om vad som är skillnad mellan en dagbok och en biografi och vilken som kan ha vad det finns för fällor man kan råka ut för och vilken av de här kan vara mest värd källkritiskt sett och lite grann sådär. Så sådana diskussioner kunde vi ha med barnen och sådär. Och vi plockar dit som sagt var källmaterial och vi tittar efter Kalle, hur han dyker upp i de källor som finns bevarade i räkenskaperna, där man kan se att han har jobbat under vissa år och då var han så gammal och vad han gjorde i gruvan. Eller han var han var inte i gruvan, men han jobbade på gruvfältet i alla fall. Sådär. Och så avslutas det där, barnen samlar ihop sina frågor. Och så blir det, som du sa, en fråga Roy-lektion där alla frågor samlas och förhoppningsvis kan man besvara de flesta, och de man inte kan besvara, de brukar de barnen skicka, och så mejlar jag svar tillbaka som deras lärare sedan redovisar och så. Sen jobbar ni ju med då och nu, va, tänker jag, Ingla. Ja, det här var ju min bit som jag fick ta. Om säkerheten och vad man hade för utrustning och alltihopa. Man jämförde, hur hade man det då? Hur hade det varit att ha haft det nu? Vad var det för risker och så vidare? Och då kunna transportera sig och hur man var klädd och vilken utrustning man hade, alltihop. Det blev lite bara, va? Hade man inte mer grejer då? Nej. Fick man ut hela den utvecklingen också. Och så pratar ni om tekniskt system. Ja. Och så. Och vad jag förstått så kan ni prata om olika typer av tekniska system. Men i det här fallet valde vi just gruvan som ett sånt. För att ge ett exempel på det, ja. Mm. Och det är därför vi flyttade till årskurs 6, för att just begreppet tekniskt system är lite knepigt för dem. Okej. Ja. Efter provåret, eller vad man ska kalla det för, det första året, så gjordes en utvärdering. Och utefter utvärderingen då så ändrade vi lite i konceptet. Det kunde innebära att man gjorde en klassresa just till det här mormorsgruvan där den här Kalle hade växt upp. Mormorsgruvan finns ju kvar och gruvan finns ju där, och den är idag vattenfylld och en del byggnader och så finns kvar. Och jag tror till och med, man kan till och med titta ett av de husen då den här Kalle bodde som liten finns kvar, och vi vet vilket hus det var och så. Så där gjordes det studiebesök. Så. På bildlektionerna så gjorde barnen egna gruvor på olika sätt. Det skickades ut ett föräldrabrev där man förklarade projektet, och man gjorde också lite reklam för att liksom försöka väcka föräldrarnas intresse i det här. Man gjorde lite reklam för de guidningar och historiska vandringar som gjordes vid de olika gruvfälten under sommartid. Gruvkartor togs fram, det finns som arkivmaterial. Och nu är vi ju kanske inte längre en arbetsgrupp sådär, som vi var i början, Ingela, utan på något sätt så aktiveras vi när projektet drar igång
nu. Och det blir nu i höst igen då. Ja. Och utvecklingen drivs ju av er på skolan egentligen. Mm. Med hjälp av oss skolbibliotekarier och med mig då, och föreningen Brukskultur. Mm. Pulspromenader är någonting som ni gör. Det var ju nytt för mig när jag kom in i det här. Så. Ja, ni gjorde ju, eller Claes var väl som la upp en rutt så. Med faktablad och bilder alltihop. Precis, och själva pulspromenaderna gör ju ni för att motionera lite grann, eller vad ska man säga. Och de ska ju vara ganska korta. De ska få lite frisk luft, man går i rask tempo om man fattar saken rätt. Det går ut på, ja. Ja. Och vad vi gjorde här var att vi la in då pulspromenadens mål blev några av de historiska, vi ska kalla dem för historiska byggnader som finns i närheten av skolan. Och där hade då Claes, som jag nämnde här i inledningen, han hade skrivit en del texter. De är skrivna i jag-form, alltså i berättande jag-form kan man säga. Och så lästes de in av äldre elever på Alléskolan. Så när man kom till målet på en sån här pulspromenad, då stannade klassen och så lyssnade man på en kort berättelse om ur ett barns perspektiv om just den platsen där man stod på. Så. Och jag tror att de där togs väldigt väl emot. Mm. Hela projektet har varit uppskattat. Mm. En annan sån här utvecklingssak är, för det efterfrågades av eleverna att de inte, även fast vi pratar mycket om gruvor, vi visar vi bildmaterial på gruvor och gruvarbetare och så där, både nu och då, så kunde de ändå inte riktigt få känslan av det här, hur det kan ha varit i en gruva. Så jag vet att ni sökte pengar på Alléskolan och så att vi skulle kunna anlita en fotograf. Och så åkte vi 3 mil söderut om Åtvidaberg till en gruva som man fortfarande kan gå in i, som heter Stenebojärngruva. Och där gjorde då den här fotografen en 3D-fotografering av den gruvgång som finns. Och den kunde man sedan, visa för barn med hjälp av sådana VR-glasögon. Jag tänkte, vi har inga VR-glasögon, men vi kan ändå försöka att ta oss in i den här gruvan. Så. Och då har vi lagt in lite grann, man kan se olika saker i den här gruvan. Vi har lagt in lite olika punkter, lite informationspunkter. Sådär. Går man ytterligare in här så kan man se att här finns då den här så kallade lagerstenen som då en sån kreatursvandring. Det stod alltså kreatursvandring in i gruvan. Sådär. Och om man vill veta vad en kreatursvandring är så ja, då ser den ut så här. Då. Så. Man kan gå vidare in här och ut i själva huvudsänkningen på gruvan. Och man kan titta upp och kika runt lite grann så här. Och, här står det lite grann om de bergsband som håller ihop gruvan för att den inte ska kunna rasa. Och klickar man här uppe någonstans så får man en drönarfotografering över gruvan utifrån. Och sådär. Just därför att vi gjorde det, just därför att vi att man kan få möjligheten att kunna få en känsla av hur det kan vara att gå in i en gruva. Sådär. Ja, och vad tror vi då att man kan ta med sig från det här projektet? Ja, vi tror ju att man kan nyttja det som finns på den egna orten. Alltså nyttja lokal historia för att förstå det stora på något sätt. Det generella. Och det där är ju en idé som jag har fått med mig i mina studier vid Linköpings universitet en gång i tiden, att man då ska nyttja lokalhistorien för att kunna se de stora svepen, de stora generella sakerna i Sveriges historia.
Att det ger ofta en bättre förståelse att man använder sig av närmiljön. Sådär. Att man ska våga ta initiativ till skolan. Nyckeln till det här har ju varit, för vår del har ju varit skolbiblioteket. De har varit spindeln i nätet och de är de på något sätt som har organiserat upp det här. Och för jag tänker att ni lärare, Ingela, ni har ju fullt upp med era normala skolvardag på något sätt. Ja, det har vi. Så det här är, jag tror att en förutsättning för att det här skulle lyckas var faktiskt att någon annan än er lärare ändå blev projektledare. Spindeln, ja. Ja, i det här. MIK, alltså de medie- och informationskunskap, alltså den, egentligen den källdelen, historiekälldelen i det här projektet, de målen finns ju för hela, de är ju användande, kan man ju så att säga använda. Och att man då kanske kan hitta, som i vårt fall, det kanske finns även andra på andra orter, lokala texter som man kan jobba ifrån. Sådär. Den här länken går till en projektbeskrivning som finns utlagd på Allé skolans biblioteks sida.